Vad heter makarna Andoril som skrivit deckaren Hypnotisören under pseudonymen Lars Kepler? Johanna och Johan, Petra och Peter, Alexandra och Alexander eller Daniela och Daniel? Hur mycket läser du och vad läser du? Det roliga, jag har ju läst alla de där böckerna, de är ju jätteotäcka. Man börjar ju undra, de som har skrivit om, jag vet ju att det är ett par. Jag tror att det var det här, precis det här de ville från början, för de var väl hemliga från början med vilka de var och vad de hette. Jag skulle vilja säga A, men kanske C. Även B eller D. Okej. Ja, jag får nog, nu har jag ju en av mina vänner som är väldigt duktig på det här. Ja. Så jag får nog blåsa iväg en liten livlina på det. Det ska man göra om man är osäker, och det verkar vara precis det du är nu. Då ringer vi en vän. Vem ringer vi? Vi ringer Peter. Vem är Peter? Peter Englund. Det känner jag igen. Är det den Peter Englund? Det är den Peter Englund. I författaren alltså? Ja. Får ju sträcka på mig. Jag får att han svarar. Hallå? Är det Peter? Ja. Hej, Rickard Sjöberg, Postkodmiljonären här. Hej Erik. Är allt bra med dig? Ja, det är lysande. Anna-Karin har hamnat i lite trubbel här på en fråga som både hon och jag är säker på att du kan. Och du kommer förstå varför när du hör frågan. Okej. Ni har 30 sekunder på er från och med nu. Vad heter makarna Andoril som skrivit deckaren Hypnotisören under pseudonymet Lars Kepler? Johanna och Johan, Petra och Peter, Alexandra och Alexander eller Daniela och Daniel? Ska jag svara? Ja. Det är Alexander och Alexandra. Jag har till och med träffat dem. Tack för det, Peter. Då svarar jag C, Alexandra och Alexander. Han verkar vara säker och du känner dig lika säker nu, eller? Ja. Har du tänkt klart? Ja. Det var som huggan Peter Englund, Svenska Akademins ständige sekreterare före Sara Danius. Stämmer bra. Det är en sån man ska skicka en litteraturfråga till. Och du har svarat rätt och du har 20 000 kronor. Ja, det är bra.